Skogshjältarna är en metod framtagen av Friluftsfrämjandet och Rädda Barnen. Det gör naturen tillgänglig för alla. Det kopplar ihop mycket rörelse med känslan av att få upptäcka naturen och utforska naturen. Och allting är sammankopplat med läroplanen. Skogshjältarna finns hos oss för att vi kände ett behov av att våra barn som är uppväxta i staden skulle få komma ut i naturen lite mer. Vi behövde få in lite mer rörelse. Vi ville främja hälsa och välbefinnande genom härliga naturupplevelser. Skogshjältarna är knutet till barnkonventionen och det är ett jätteroligt sätt för oss att kunna jobba med värdegrundsarbete och barnen får röra på sig samtidigt. Skogshjältarna är äventyret runt hörnet.